Funkar det bra eller? Ja, det gör det, men hittar bara dynamit. Socke! Åh, helvete. Korven! Socke! Alltså, jag betalar inte. Socke! Ja, hallå, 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 hallå. Du, jag hade ju varit lite slagsmål med några innan. Jag har varit i slagsmål. Eller hur? Ja. Alltså de var typ såhär 4 år. De bara, du är en jävla korv. Jag bara, käften på den jävla lilla jävla kukungen. Han bara. Och han bara, jag är ju kuk. Jag bara, nej men just det, du kanske inte är kuk. Du kanske är mer en jävla rom. Ja, okej, man är vi hinner, vi hinner. Unga är ny. Han får Erik Lloyd. Han är så jävla låg, han är så jävla låg, man avslutar med direkt. Nej, det gör han inte fan. Kolla Isak! De är låga alltså. Woo! Jag är på 10, 9, 8. Fitt hår! Åh, Isak är här och räddar mig, wow! Det är jättebra. Första gången! Åh! Åh, gud, åh, gud. Åh, han försöker hugga igen mig här. Han försöker hugga... Sniper. Han har inte heller något skott, fan! Här, jag droppar lite skott. Det kommer till. Alltså, wow. Rädda mig nu, fort kommer någon. Nej. Det ligger bandage här. Ja, det ligger någon bättre här också. Here we go. Wow. Come on. Men nu joinar han igen, kickar han. Okej. Om man joinar en gång till, då ska jag säga fuck you till han. Ja, Ninja klarade sig. Jaha. Ja. Abbo, han hoppar på ett block. Jag ber. Han är fast. Abbo! Nice! Vilket djur han är. Jävlar. Han kommer bli som du, Isak. Men han är sjuk. Oskar, nu vill du göra det! Nice, Oskar! Och lillebrorsan! Det där var fan på en... Bra, Oskar! Vart är de? Ah, de skjuter mig! Isak, om du är sjuk, kommer du ner! Kom ner om du kan det! Jag lyckas lucka dem, alltså! Vi glider, Säcke! Hey, om någon kan, kom ner. Nej, här! Alex, kom! Alex! Nej, neråt! Alex, du har kommit hit! Jag kan inte kolla! Va? Alltså. Driver du? Ja, jag vet, om man dyker sådär så mycket sådär. Och de har också fyrhjuling. Oh. Ja, jag dödade den. Det är en till uppe på berget. Jag har kan
Your family. Just det, kanske inte är kul, det kanske är mer än jävla roll.